Osama Krajem 23-åringen från Malmö som misstänks för inblandning i både terrorattentatet i Paris och i Belgien, har uttryckt en önskan. Om Krayem fälls så vill han avtjäna sitt straff i Sverige, detta enligt uppgifter till Sveriges Radio. En lagändring förra året gör det numera enklare att avtjäna sitt straff i Sverige för de antingen svenska medborgare eller med koppling till landet som begår brott utomlands, vilket kan tala för att Krayem får sin vilja igenom om han fälls för terrorbrott. 23-åringens dna har hittats på flera platser i Paris där terroristerna som slog till i november 2015 gömde sig. Även vid bombdåden i Bryssel i mars sågs samma Kajam på övervakningsbilder tillsammans med självmordsbombaren Khalid El Bakraoui som kort efter att han varit med Kajam sprängde sin bomb i tunnelbanan.